pensionat Oscar. Ja. Såg, jag var väldigt gripen, jag tyckte det var en fantastisk film. Ska vi ta ett kvällstopp sen? Ja, jag vet inte. Jag är här om du ändrar dig. Ja. Hej. Jag hade en historia. Jag blev oerhört förälskad i en ung pojke. Och han var inte homosexuell, han var heterosexuell. Men han blev förälskad i mig. Och jag blev förälskad av honom. Och sen så förstod jag att det inte kunde bli någonting, för jag hade ju varit ihop med Mark. Så att det blev aldrig någonting, men det var förälskelsen. Alltså också att man levt ett långt förhållande, så kan ju ibland förälskelsen uppstå. Den här historien om den förälskelsen smög sig in, tror jag, i pensionat Oscar. Pensionat Oscar handlar ju om en man som inte blev vad han ville bli, som inte vågade ge sina drömmar i våld och som lever med den sorgen. Men alltså, jag måste säga, det är intressant alltså. För att jag är ju som en vanlig människa, tycker jag. Alltså. Mm. Men jag måste erkänna att det finns en eller två personer i mitt liv som jag har blivit lite förälskad i och skulle vilja ha på något sätt, alltså, som har varit män. Mm. Och det är inga stora oxar. Alltså. Men en del människor är ju finlemmade och förtjusande på något sätt. Och blir då plötsligt attraktiva. Som man inte kan förklara. Alltså. Och det har ingenting med kön att göra, utan jag tror att det har med någon energi att göra. Alltså. Nu har jag inte haft något. Vi talar om sex lite grann. Så har jag inte haft det med någon. Men tanken och känslan av att tycka om en mansperson på det sättet. Det var intressant, tycker jag. Alltså. Så att jag förstår att det är ganska lätt. Liksom. Får jag säga en sak här? Det här som du upplever och har upplevt, det tror jag nästan alla av oss har upplevt, därför att det är inte det sexuella som är det tongivande eller det bestämmande, utan det är ju personligheten hos en människa. Utan det finns bara människor, och det tycker jag är det viktigaste. Mm. Skål för det. Toppen. Här. Tjo för det, Rita. Skål för det. Jag har inte mätt. Men vad vill du ha, vännen? Om inte du är mätt, Staffan. Men jag går ner på om det finns som hjälp. Om inte annars finns en efterrätt. Om de har koldolmar. Om de har koldolmar till efterrätt, så tar vi koldolmar till efterrätt. Vi går iväg och kollar koldolmar till efterrätt. Till Janne. I used to the world. Sees it rise when I gave the word. Now in the morning. Ulf. Fantastiskt. Är det okej? Okay? Ja, det är fullkomligt makalöst bra. Finns det någonting som vi kan prata med honom om? Ja, vi måste ju följa upp hans äktenskap med Mark och så vidare. Och det har varit väldigt offentlig gay couple sådär, självklart. Ja. Ja. Det är intressant att höra hur de har tacklat allt det. De måste också få utstå, förstås. Det här är Miró. Det här är Chagall, det här är färg, det är Lindström, det är... Och Janne Loffe Karlsson kommer säga... Ja, jag vet, det var inte så söta de här. Jag tänkte vi skulle prata kärlek till konjaken. Inte så mycket sex. Men Janne och Kerstin kan väl... Jag tycker det var så roligt att de kom ut på som bisexuella båda två. Och så opåkallat, det var ingen som hade begärt det. Var har du varit? Jag har tackat Ulf för maten och livet är så bra. Jo, vi talar om er. Vi anser att du är en väldigt modig människa. Och du har gått ut med vissa saker. Och jag tror att du har färgat hela Sveriges uppfattning med vissa saker. Det var när du och Mark gifte er.
Och när ni beslutade för att skaffa barn. Åh, Gud, smultron! Åh, att han inte skäms. Nej, men jag ska avsluta och säga att jag tycker att ni är definitivt två föregångsgestalter. Ni har etablerat och ni har visat det här. Det tycker jag är jättestarkt. Ni har skrivit historia.